Organisationen av ekonomin i en anarkiskt samhälle eller under fasen av revolutionär övergång till anarki. En viktig libertarisk social revolution. Organisationen av ekonomin med libertarisk bakgrund, orientering och syfte och dess utveckling och utveckling gör en radikal förändring av det kapitalistiska och statliga systemet oumbärlig. Denna förändring innebär nödvändigtvis att man avskaffar och övervinner båda och lägger de grundläggande grunderna för den nya ekonomin och det anarkistiska samhället eller den demokratiska socialismen i marschen mot den. Varken anarkisten eller ens det libertariska kommunistiska samhället kommer att förverkligas av förtrollningskonsten varken på en dag eller på ett synkroniserat sätt på världsnivå i en given fas av universell mänsklig historia. Den sociala revolutionen kommer inte att ske samtidigt i varje land i världen samtidigt. Det kan inte heller vara enhetligt baserat på en enda typ eller ett mönster, eftersom geografiska, klimatiska, etniska, demografiska förhållanden, industriell utveckling, naturlig rikedom, existens eller inte av råvaror, jordbruksmöjligheter, miljöförhållanden, mentalitet och kultur, etc. kommer att påverka dess konstruktiva varianter, även under bestämningens inflytande av saften och den libertariska orienteringen, vilket orsakar att det, enligt dess densitet och de specifika egenskaper som anges, inte bara förekommer universellt utan också i varje land riktigt. Systemet och dess nya strukturer under mångfacetterade, multipla och pluralistiska profiler och aspekter i jakt på en outhörlig förbättring och harmonisk balans. Men de väsentliga egenskaperna hos anarkist eller anarkistsamhället och de praktiska och effektiva medlen och förfarandena för att nå det måste manifesteras med starka och tydliga riktlinjer för att ta tag i verkligheten och öppna en djup fure i den, med sikte på den fruktbara framväxten av gratis imorgon, börjar idag. Syftet med den nya libertariska ekonomin och det anarkistiska samhället måste vara friheten och välbefinnandet för varje person som komponerar den, i en miljö med social jämlikhet och mänsklig solidaritet. För att uppnå detta är oundgängligt att staten försvinner under alla dess former av diktatur, även om den kallas övergående, för alla kapitalismens auktoritära institutioner. Av privat egendom, av alla former och förfaranden för exploatering och förtryck av person för person, av sociala klasser, led, hierarkier och privilegier, av den anställde. Även om den sociala revolutionen i ett land tyvärr i sina tidiga skeden inte kan gå utöver vissa bestämda förhållanden som oundvikligen kommer att påtvinga landets egenskaper och det medel som det har vid den tidpunkt då det bryter ut eller inträffar, åtminstone i den ekonomiska ordningen, eftersom den globalt betraktade ekonomin inte skapas eller utvecklas på ett ögonblick. Från första ögonblicket, imprinting dess bördiga fotavtryck och dess fast definierade vilja att åstadkomma, från anarkisternas sida, måste oro vara översätta till verkligheten den maximala betydelsen, prestationerna och den libertariska utvecklingen. Och motort bör vara frihet, bröd, kläder, bostäder, kultur och rekreation för alla. Från var och en efter hans medel till var och en efter hans behov. Det kommer att bli nödvändigt att förstöra och sopa bort alla inre hinder, överlevande från ett förflutet av auktoritarism och exploatering, som motsätter sig den fria organisationen av det nya samhället. Och det kommer inte att vara möjligt att räkna med att den världsomspännande solidariteten stöder den sociala revolutionen i landet, speciellt om den presenteras med en bestämd anarkistisk dominerande typologi.
att bistånd från det internationellt dominerande blocken tenderar mot satellitisering. Och det måste också sägas att i varje utgående revolutionär förändring finns det en period av ekonomisk stagnation, experimentell prövning, anpassning av de mest lämpliga strukturerna till de mål och mål som eftersträvas, vilket sätter den revolutionära transformerande strömmen och dess värde på prov. Och kapacitet för genomförande och konstruktion. Se till att företaget finns och fungerar fritt. Från det första ögonblicket är det nödvändigt att säkerställa produktion, leverans, öka prestanda, produktivitet utan att utnyttja den produktiva arbetarklassen, utan att utdöma den, utan att fängsla den i främmande arbetsnormer. Den sociala revolutionens omedelbara triumf och dess konsolidering och de framtida faserna för dess progressiva utveckling kommer till stor del att bero på arbetarnas egna sociala, ekonomiska, kulturella och ideologiska utbildning, på vad vi kan kalla specifik revolutionär och libertarisk kapacitet, individuellt och globalt, anses vara. Den väsentliga faktorn i den nya ordningen måste vara den fria och självmedvetna personen. Ingen typ av ekonomi, som redan kasserar allt den kan, antar att det kapitalistiska och statliga systemet är väsentligt med anarkismen. Vårt mål är att leva i frihet och göra allt som är möjligt så att alla kan njuta av det och under lika villkor njuta av hur mycket mark, natur och människors solidaritetsansträngning kan erbjuda var och en utan åtskillnad. Berätt motagande av social anarkism. Av samma skäl är vår uppfattning om integrerad socialism, av demokratisk socialism, bred och inte uttömmande, varken ensidig eller enhetlig i dess möjligheter och metoder för praktisk tillämpning. Andra former av social organisation, vare sig det är ömsesidigt, kollektivistiskt, kooperativt, etc., förutsatt att alla rötter för exploatering är undantagna från dem. Friheten att experimentera med ekonomiska modaliteter som är den mest rättvisa och tillräckliga för att tillgodose mänskliga behov och försäkra människor maximal frihet och största välbefinnande, borde ha en öppen väg i det anarkistiska samhället och naturligtvis försöka få dem att gå gemensam konsert med samexistensen av helheten och det allmänna systemet baserat på den federativa föreningen för fria producenter och solidaritets konsumenter. Frihet att experimentera. Experimenteringen och samexistensen av socialisering, mutualist, anarkist, produktion, anarkiska kollektivister, anarkister, Bakunin är. Mella, libertarisk kommunistisk eller anarkisk kommunism, anarkister. Kropotkin mal att testa, kooperativister, inte kommersialiserade, etc. På lokal, längs, regional eller nationell nivå kan det vara möjligt inom det libertariska systemet att skydda den väsentligen anti-auktoritära anarkiska principen, i grunden autonom och federalistisk. Och speciellt om man, som logiskt sett är frihet, förstår att mänsklig utveckling och sociala former inte stagnerar och att ingen ekonomisk struktur kan betraktas som definitiv och oföränderlig. För att alltid skapa mer frihet, mer välbefinnande, mer överflöd av allt, större perfektion och de mest optimala förutsättningarna för individens fullständiga utveckling, för den sociala gruppen, för den mänskliga gruppen, så måste orienteringen och syftet med det anarkistiska samhället, av libertarian social och ekonomisk organisation, libertarian sociala och ekonomiska skisser. Ekonomin kan inte utvecklas utan en social bas. Och där människan eller gruppen finns, uppstår samhället från samma samexistens.
Behov presenteras med sina oupphällbara krav, även av samma enkla och naturliga biologiska ordning och manifesterar sig i det allmänna planet, överskrider den kollektiva uppsättningen, får människor att se sig själva i plikten att söka en ordning eller regleringsprincip. Att göra åtminstone kompatibel med mänsklig samexistens i sig, oavsett om det bygger på ett fritt accepterat och medvetet samtyckt avtal eller avtal, frivilligt tillämpat. I den anarkistiska uppfattningen, åtminstone i den som medger den organiserande basen genom fripakt, är den libertariska kommunismen systemet eller den strukturella mekanismen som gör samhällets bildande och utveckling mer livskraftig, baserad på arkritiska postulat som tolkas med en klar realism, utan mystificering av betydelsen och innehållet i dessa. Grunden för det nya samhället, den fria kommunen, hörnstenen eller levande cellen i den nya libertära sociala organisationen, för oss, förutom individen, gruppen, kollektiviteten, är facket den fria kommunen. Den fria kommunen, som utgörs av var och en av medborgarna, kan ha funktionen av allmän social samordning, i den helt enkelt administrativa aspekten, inte av makt eller politisk institution utan av social service, på lokal territoriell nivå. Deras funktioner måste överensstämma med de resolutioner och beslut som de gemensamma fria församlingarna själva har tagit genom ömsesidig samförstånd. Från den kommunala organisationen måste all auktoritarism och all byråkrati förvisas. Län, regionala och nationella federationer av fria kommuner kan bildas på den allmänna nivån i ett land eller en specifik geografisk och etnisk zon och konfedereras internationellt. Kommunen får inte koncentrera sig i sig själv politisk makt och mindre militär makt, som också alls måste försvinna. Inte ens revolutionär makt. All politisk makt måste avskaffas och ingen får utöva den. Det bör inte heller finnas någon ekonomisk proprietarism i kommunen, som gör dess geografiska och historiska term till ett slutet bevarande eller en fiefdom. Varje kommun måste vara öppen för solidaritet, utöva den och ta emot den, baserat på principen att all naturlig eller skapad eller tillverkad rikedom, alla produkter, verktyg eller materiella varor, är gemensamt arv och förblir till allas förfogande, och dess nyttjanderätt regleras. Enligt de kollektiva reglerna fritt och frivilligt. Av den revolution är unionen och dess funktioner. Den organism som bäst kan säkerställa organisationen av arbetet och dess funktion i det socialistiska samhället är den revolutionära syndikalistiska fackföreningen, som består av fria arbetare från industri, fält, gruvor, laboratorier och centra. Forskning och sökning, tekniska specialiteter. Fackföreningarna, grupperade efter bransch och industri, i lokala, landsting, regionala, nationella och internationella federationer. Och direkt hanterar, under deras ansvariga kontroll, fabriker och verkstäder, fält, gruvor, småbåtshamnar, vetenskapliga och tekniska institut, det är organ som kan säkerställa produktionen av alla artiklar och saker som är väsentliga för samhället och dess komponenter, beroende på behoven att de känner sig själva och presenterar sig själva, strävar efter målet att skapa överflöd med var och enas bidrag till den gemensamma ansträngningen, i enlighet med deras styrkor och kapacitet och utan att utnyttja någon eller något privilegium. Alla materiella, ekonomiska och tekniska resurser, tillverkade artiklar, jordbruk, boskap, fiskeprodukter etc. måste övervägas och göras tillgängliga för gemensamma, genom lämpliga och mest lämpliga organ för distribution, utbyte och den mest rättvisa fördelningen.
Fackförbunden kan bildas av produktionskategorier, oavsett om det är industriella, bonde och så vidare, eller offentliga tjänster, posttjänster, kommunikation, transport och andra. Den sociala revolutionen, med bourgeoisiens försvinnande och de kapitalistiska och auktoritära strukturerna, måste upprätta en ny ekonomisk ordning, som nödvändigtvis kommer att innebära andra arbetsmetoder, tillverkningsjusteringar, professionella omvandlingar, olika produktionsspecialiteter. Varken fackföreningar av yrke eller industri ska ha politisk makt eller egendom för fabrik, maskiner eller tillverkade produkter. Korporatistisk proprietarism får inte heller slå rot i det anarkistiska samhället. Självledning måste baseras på att säkerställa att den bästa och mest rationella organisationen av arbetet och produktionsfunktionen, kontrollerad av en hög känsla av medvetet och frivilligt individuellt och professionellt ansvar. Självförvaltningskommittéerna eller uppdragen från fabriken, företaget, verkstaden eller producentgemenskapen kommer att utses direkt av den personal som är anställd i dem och kommer att bli föremål för periodiska förnyelser och kan återkallas. Byråkrati måste förvisas från kommittéer och överallt. Samma tekniska eller specialiserade personal bör under inga omständigheter ges status som befälhavare. Vi uttrycker oss emot att erkänna principen om all makt till fackföreningarna, såsom att ge den ledningskommando till alla tekniska eller specialiserade personer, ansvariga för ett jobb, som måste betrakta andra arbetare på lika villkor moraliskt och effektivt. Producenter som samarbetar i arbetet med ett gemensamt företag till förmån för allmänhetens bästa. Distribution och konsumtion. Syftet med den sociala organisationen som vi försvarar och förespråkar bör inte vara den industriella eller kommersiella nyttan eller vinsten, manipulerad eller monopoliserad av någon grupp, klan, enhet eller organ, utan det allmänna bästa inom federationen eller sammanslutningen av kommuner fri och solidarisk. Å andra sidan förstår vi att de ekonomiska formerna och mekanismerna i det anarkistiska samhället inte bör vara inbäddade i en stel rustning, i en monolitisk regim och orörliga strukturer. Med respekt för den grundläggande principen om icke-exploatering av gemenskapen avrikedom, varor, mark, maskiner och produkter, måste allt göras tillgängligt och individuell och gemensam konsumtion och användning. Och så kommer frihet, bröd, kultur och självständighet inom union och solidaritet att garanteras och garanteras bättre för alla. Den allmänna samordnade och detaljhandelsdistributionen av jordbruks- och tillverkade produkter kan säkerställas av konsumentföreningar eller federationer baserat på leveranslager och grossistförsörjning, där produktionsförbunden och samhällen kan leverera och deponera produkterna genom konsumentkooperativ och butiker eller centra som är kvalificerade för distribution i detaljhandeln, undantagna från all kommersialism. Revolutionens organismer, kollektiviteterna, produktionskollektiven och även de blandade produktions- och konsumtionsgrupperna, särskilt inom jordbruk, landsbygd och bondemiljöer, kan också vara en viktig faktor mellan lämpliga och effektiva sätt att bosätta sig och utveckla den nya ekonomin som vitala organismer. Fungerar på principen om fritt samarbete i den nya solidaritetsekonomin utan kommersialism eller samstämmighet. Som ett praktiskt och effektivt uttryck för levande kollektivist-kommunistiska, anarkistiska, insikter,
tänkande av den libertariska typen kollektivitet erbjudas under den spanska revolutionen i en given situation av transcendental historisk realism som manifesterar sig som oeffektiva organismer för att säkerställa den ekonomiska utvecklingen av ett folk, framför allt att arbeta tillsammans med fackföreningarna och andra kommunala organisationer, kompletterande varandra och ta hand om var och en i dess definierade sfär och respektive egenskap, de ekonomiska och sociala behoven och funktionerna som är inneboende för samhället eller samhället. Sociala och ekonomiska råd. Bland de kompletterande användningsorganisationerna, genom åtgivning, information och statistik, teknisk vägledning, sökande efter mer perfekta organisationsmetoder, lokal och allmän samordning, praktiska lärdomar från samma olika erfarenheter jämfört med produktion och konsumtion, exploatering och undersökning av möjligheterna till ekonomisk utveckling och exploatering av ny rikedom gemensamt, kan det finnas lokala, regionala och regionala ekonomiska råd, vilket leder till generalrådet för den federerade nationella ekonomin. Dessa ekonomiska råd bör inte ha någon verkställande makt utan bara ett rådgivande och rådgivande uppdrag. Det kan bildas av delegater som utsätts av kommunen, fackföreningar, kollektiv, kooperativ och konsumtionscentra, tekniska och kulturella organisationer. Syftet med den sociala organisation som vi försvarar och förespråkar bör inte vara industriell eller kommersiell vinst eller vinst, manipuleras eller monopoliseras av någon grupp, klan, enhet eller organ, utan det allmänna bästa. Medlemmarna i dessa råd, som till och med skulle kunna kallas sociala och ekonomiska råd, kommer att utses av respektive organ och delegeras till den på en förnybar och återkallbar tillfällig basis. Med hänsyn till det väsentliga, materiella, produktiva, relaterade, kulturella och konstnärliga behoven etc. bland de sociala och ekonomiska råd som kan bildas, där finns det mat, bostäder, kläder, jordbruks- och boskapsproduktion och skogsbruk, gruvdrift, fiske, transport, kommunikation, grafisk konst, press och böcker, metallindustrin och stålindustrin, vatten, el och drivkraft. Det för den kemiska industrin, det för glas- och keramikgrenen, det för trägrenen, det för konstruktion, det för hälsa, det för kultur, konst och rekreation, det för vetenskap, forskning och tekniker, det för lager, krediter och utbyten, utrikesförbindelser, import och export, som genom sina lokala, kommunala, fackliga, kollektiviteter, kooperativ och utomma grupper, utan någon centralism, från botten till toppen, kommer att vara sammanflätade i ett allmänt råd för samordning och solidaritet av autonoma enheter och organ, utan verkställande befogenheter. Namnen på de olika råd som vi listar kan skilja sig från det vi ger, kopplingarna har mer eller mindre bredd, gränserna efter specialitet eller gren är mer varierade eller syntetiska än det som anges. Och det kommer alltid att antas gemensamt, mellan de berörda parterna, direkt, utan någon införande. Allmänna överväganden. När vi ritar eller skisserar dessa metoder eller formler gör vi det med största intresse att undvika auktoritära influenser och reminiscenser, centralisera, absorbera och monopolisera tendenser i libertarian anarkistiskt eller kommunistiskt samhälle och med önskan att ge frihet, autonomi, levande, strukturellt, funktionellt, praktiskt innehåll och stimulator för större framsteg och stigningsförbättring.
Vi baserar den transformativa och kreativa sociala dynamiska energin hos man och kvinna, naturligtvis, i deras eget samvete, som en integrerad varelse i sig själva, individuellt och som en autonom enhet frivilligt associerad med samhället som helhet. I omvandlingsstadierna och mot kommunismens fulla förverkligande, medan industriell och jordbruksutveckling av olika skäl inte har nått tillräcklig grad för att skapa överflöd och gratis individuellt förvärv, utan att hamstra eller missbruka alla slags produkter, man anser att en reglering av distribution och konsumtion inom systemet för tillämpad socialisering, kollektivism eller begynnande kommunism inte var nödvändig, den borde vara den mest rationella och rättvisa. Vi är av samma åsikt om det är lämpligt eller nyttan med ett ersättningssystem att överväga och tillhandahålla inköpsfaciliteter. Vi är emot honom eftersom vi fruktar att ersättningen, om den inte är lika, och ändå så, dödligt skulle falla ur rättvisor, skulle väcka själviskhet och glädje och i det långa loppet återuppväcka ojämlikheter. Förekomsten av pengar, som redan är mycket kontroversiell inom libertarian sociologi, är inte heller tillrådligt, enligt vår åsikt. Och om ett monetärt tecken upprättas, baserat på obligationer eller kuponger, får det inte centraliseras i ett banktypsorgan, utan när dessa kuponger eller valutobligationer utfärdas av kommunerna, intent och i allmänhet, måste det ha inköp och utbytbart värde i dem alla. Ackumulering av värden för monetärt tecken, i arter eller produkter, ackumulering av vilken natur som helst, från en kommuns sida, av ett kraftfullt, viktigare eller mer välmående samhälle eller företag, i en mer utvecklad region, av på samma sätt som centralisering och monopol måste undvikas och bekämpas. Om en allmän ekonomisk plan blir nödvändig för att upprätta kommer det att vara nödvändigt att se till att de bidragande parterna eller enheterna eller vars hjälp och resurser krävs eller kan påverkas, inte ofras och accepterar den tidigare, för om den allmänna viljan införs och manifesteras med all makt av en effektiv och obestridlig makt skulle risken för förtryck eller rättvisa uppstå och uppror skulle framstå som en oundviklig defensiv reaktion. Samhället måste vara som en levande organism där allas eller grupperingar av dem, alla organ, fullgör sin funktion, för att säkerställa liv och hälsa, med skillnaden att inom den sociala organismen av människor och manifesterar sig självständigt och bidrar med sitt eget individualitet för att berika och vitalisera det och med sin intelligens, förnuft och kunskap, för att ge det medvetande, humanism, harmonisk utveckling, kreativ och uppåtgående impuls. Syftet med den sociala organisation som vi försvarar och förespråkar bör inte vara industriell eller kommersiell vinst eller vinst, manipulerad eller monopoliserad av någon grupp, klan, enhet eller organ, utan det allmänna bästa. Långt ifrån oss är det anspråket, som skulle vara meningslöst, att definiera i oförändliga riktlinjer, inte ens i stora drag och mycket mindre i detalj, de sociala, etiska och ekonomiska grunderna för anarkismen. Vi använder inte det politiska ordet av samma anledning på grund av samma förvirring, som den lämpar sig för, som demokrati lämpar sig för. Historiens utveckling vet vi att långt ifrån följer en kontinuerlig stigande linje, snarare det böljande spåret och är fullt av motsägelser, och det är genom dem som de nya sociala och ekonomiska formerna och utvecklingen av medvetandet och medvetandet i sig.
Mänsklig etik övervinns och viker för nya former, strukturer och medvetenhet om mänsklig etik övervinns och viker för nya former, strukturer och uppfattningar som också har en kortvarig existens i en ständig förnyelse av det sociala livet och dess former. Permanent nyskapande dynamik hos det nya, som präglar dess modulering och dess avtryck på varje tids verkligheter, i varje stad och i världen. Det är livets dialektik som skapar de bakterier som ger drivkraft för framsteg, passerar genom hjärnan, samvete och vilja hos varje person och formar nya kortvariga verkligheter i former. Medvetna om detta, som anarkister, kämpar för alla de djärva progressiva förverkligarna, håller den revolutionära andan vid liv och aktiv, sätter vi inte hinder eller begränsningar för att bygga en fri morgondag, i en kontinuerlig utvecklingsprocess och vi begränsar oss till dessa anteckningar kring denna organisation av ekonomin i ett anarkistiskt samhälle eller under det revolutionära övergångsstadiet mot anarki, utan något utdömande påstående och som ett bidrag till den gemensamma tanken och innehållet i bidragen till den libertariska doktrinen, utan något påstående om originalitet.